Hej allesammans och välkomna till mitt sminkrum. Nu är det så här va, att klockan är typ 3 på natten. No regrets, så att säga. Och jag började med att jag skulle torka av mina Alex byrålådor, för de har varit så fruktansvärt smutsiga. Och helt plötsligt så händer det här. Nu är allt mitt smink, eller typ allting, jag har lämnat till exempel foundations här i, för att jag flyttar över dem istället. Allt mitt smink är här på bordet, i lager, helt i kaos, för att jag fick för mig att jag skulle städa. Så, det ska vi göra. Den här videon kommer bli lång och antagligen i alla fall 2 delar, kanske till och med 3, väldigt oklart. Men, det ska bli väldigt, väldigt roligt. Så, välkomna hit, glöm inte bort att prenumerera innan ni går härifrån och nu kör vi igång och rensar my makeup. Innan vi kör igång, Harley är såklart här och stöttar mig. Fett mycket som ni ser. Han är så himla trött. Klockan är mitt i natten. Jag tänkte också ge en liten overview. Hur det ser ut här just nu. Innan vi kör igång och slänger de här. På rätt ställe. Alltså det är helt sjukt. Det här är ju absurt. Här är liksom ett ton utav ögonskugga. Det går bra nu. Så det här ser vi till att fixa nu. Okej, det här är inte smutsigt. Det är bara den här plastgrejen som ligger här som är smutsig. Primers. Jag tänkte i den här långa 9 lådorna så tänker jag börja med primers och sen hela rutinen nerifrån. Så att jag kommer bara börja lägga i de som jag vet att jag kommer vilja ha kvar. Så lite, alltså jag ska försöka strukturera lite men... Den här rensar jag ut. Det här är en strobe cream från Primark. Den här gillar jag verkligen. Den är relativt ny. Den här är också jättegammal. Det här är en neutralizer från Makeup Store. Den slänger jag. Alltså jag använder ju aldrig någonsin en pore minimizer. Alltså. Den tar jag också bort. Så här är alltså primerna. Det blir en full låda, men jag köper inte längre typ primers. Jag har en backup på grejer. De här primerna som är här framme nu, de är typ slut allihopa när som helst. De här som är här. Så det känns bra. Primerlådan är klar. Och på den lådan kommer jag också sätta en liten lapp sen där det står primer. Men det gör vi i slutet, tänker jag. Så 3 stycken bara hivar jag ut, så får vi se hur det blir sen. I de nästkommande 2 lådorna så tänker jag att jag ska ha foundations. Och jag tänkte faktiskt försöka göra någon sån här high-end och lite mer budget foundation. Och alla foundations ligger fortfarande kvar i en låda här bredvid mig. Så jag kommer sitta liksom och plocka över en och en. Och jag berättar om det är någonting jag tänker plocka bort. Men annars så kör jag bara på helt enkelt. Den här är från Milani, den slänger eller ger bort med det, men den får åka ut för den får jag ha fått en allergisk reaktion från. Jag rensar ut den här, den är ny. Den här tar jag också ur, jag tror inte den här säljs längre ens.
Det här blev ju alldeles för många foundations alltså. Det här är inte min färg, den tar vi bort. Den här är slut när som helst, så den här skulle jag kunna göra slut på typ imorgon. Lägger bort den. Och de här från NYX är strax slut också, men de kan få stå här. Så, där fick jag ändå ut ganska många. Alltså jag vet att det är jättemånga kvar, men... Åh oh, nej, de där från NYX kan inte stå där. Jo då, kanske. Men ja, ganska många, ganska bra tycker jag. Sen är det då lite dyrare foundations. Jag har lite här från Body Shop. Det är ju mina jobb, det jag har på jobbet liksom. Eftersom jag jobbar på Body Shop. Jag plockar bort dem så länge. Där är mina high-end foundations. Det gör mig säkert några fler foundation någonstans. Men jag plockade i alla fall ut allt som allt, några stycken. Jag vet att det är flera i den här lådan som är slut när som helst. Dior Forever, Estee Lauder Nude. Vad heter det? Sculpt Excellence som är mina ena favoriter. Den är också snart slut. Så ja, det känns bra. Då går vi vidare till concealer och puder tror jag det får bli nu. Då kör vi vidare på concealer och puder. Jag tror att jag kan få dem att... Få plats i en låda. Concealers är min favoritgrej av alla sminkgrejer typ, så det blir inte så jättelätt. Nu ska vi se, concealer, jag har lite sån här pot concealers. Den här borde jag använda mer till cut creases eller talat. Borde kanske lägga den i ögonlådan. Illa maska, den här deklatterade, den är för mörk för mig. Den här är snart slut, den kan vi använda upp, det är en NYX. Sen är en Marc Jacobs. Och en sån här orange corrector till när jag är riktigt mörk under ögonen. Nu ska jag bara lägga i concealer som jag gillar. Kat Von D, den slänger vi. Jag visste att det gömde sig lite Kat Von D kvar i min kollektion. Den här är också svingammal, den slänger vi också. Den här är inte ens använd. Den här har jag inte testat tillräckligt, den där är inte använd. Jag har två sådana. Är det här samma? All About Ice Concealer och Beyond Perfecting Super Concealer. De där får nog testa, jag tror inte jag testat någon av dem. Den här har jag inte testat tillräckligt än, Milani Concealer som jag testade i en video nyligen. Liquid Correctors, det lägger vi här i hörnet. Den där kan jag behöva till någon video i framtiden. Ta bort, nu ska vi se. Jag vet inte. För mörk för mig. Den där tror jag inte att jag har testat tillräckligt. Och den här är gammal. De här slänger vi allihopa. Wow, befriande. Slik, alldeles för mörk. Den här gillar jag. Den här har jag inte använt på länge. Borde göra. Jag kan inte fatta att de här inte görs längre. De är så jävla bra. Tillräckligt. I think it's pretty beautiful.
Där avslutar jag min första del utav Rensa smink med mig. Hoppas ni tyckte att den här videon var rolig att titta på. Det kommer som sagt i alla fall en del till. Men jag gissar på 2. Så tack så mycket för att du tittade. Glöm inte bort att prenumerera innan du går. Och så syns vi igen i min nästa video.